4108, vilket värde har uttrycket, jag skriver det, 4a, att dela med 30, dividerat med 5, för a är lika med 10. Så a, om jag skriver om den så har jag 4 multiplicerat med a, att dela med 30, dividerat med 5. Så har jag 4 multiplicerat med 10, att dela med 30, dividerat med 5. Om ni har två termer uppe eller om ni har en lång streck så ni måste göra först där uppe och sen gör man sen med division. Så har vi 40 addera med 30, alltså prioriteringsregel, så gör vi först den här, dividera med 5. Så har vi 70 dividera med 5, så har vi 1 där och det blir 2. Det blir 4. 14. Så värde är 14.